Välkomna till Ragnhild och dagens lunchmusik. Vi ska idag få lyssna till Claude Debussy och hans arabesk nummer 1. Han föddes i Yvelines 1862 och avled i cancer 1918 i Paris, och han hann inte fylla 56 år. Själv ville han beskriva sin musik som en övergång från den senromantiska in till musiken framåt, det vi kallar den moderna musiken. Kanske brukar vi mest känna till Debussy som en impressionist, men den etiketten var han inte särskilt förtjust i. Arabesk nummer 1 och arabesk nummer 2 skrevs mellan 1888 och 1891. Då var han alltså bara i 20-årsåldern. Och det vi ska lyssna till är den första av de två. Varsågod, Madeleine. Thank you.
Tack Madeleine och tack Martin. För många av er som lyssnar och tittar vet säkert att den här arabesken från början var tänkt som ett pianostycke. Och så småningom utvecklades det med flera instrument. Och tittar man bland noter och ute på nätet så kan man se att det är olika instrument som medföljer pianot och leder musiken. Men det här är min absoluta favorit. Så tack Madeleine också för spelet. Tag så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er för allt ont, och Herren före er till det eviga livet. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.